3163, le sé cojunen, no harvi o harnado. Borreme o. Harvi 2x, el icame x, adarme 3. O de minsta är x här, den som är minst, så jag ska göra den till 0, så subtraherar jag båda led med x, inte med negativ x. Så har jag 3 bara kvar där, den här är 0 nu, då har jag x, då har jag löst ekvationen. Vi tittar på b. Så. B. 3x. Är lika med x och därmed 16. Den är minst är den här. Och det är positivt så jag tar negativ x på båda leden. Den här är 0. Här är 2x är lika med 16. Dividerar jag det med 2. Med 2. X är lika med 8. Så vi tar c. Här är 5x. Är lika med 3x, addera med 10. Ser vi att det är 3x som är minst, så jag ska göra den till 0. Så subtraherar jag båda led med 3x. Så får jag 2x är lika med, den här blir 0, 10. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 5. Titta på d. 7i. Lika med 15 och därmed 2i. Den är som är minst just nu. Så subtraherar jag båda led med 2i. Så har jag 5i. Är lika med den här är 0. Så har jag 15. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi i är lika med